Håkan, tankecoaching här. En förmiddagstur igen ute i skogen. Dagens fundering är lite grann hur vi kan uppnå det vi faktiskt vill i livet. Jag tar in väldigt mycket information och har gjort under väldigt många år inom olika områden. Och när det gäller personlig utveckling och att uppnå mål så har väl Bob Proctor varit en som har influerat mig väldigt mycket. Jag har gått en kurs med han också. Och han säger mycket, mycket tänkvärda saker. Det finns väldigt mycket på YouTube och även gratisböcker att hämta hem på nätet. Att det är våra sanningar. När vi växer upp så får vi ju andras sanningar. Och en sanning är bara en tanke vi har tänkt många gånger. Och det vi tror på, det är det som styr vårt liv. Så börjar vi ändra sanning, då ändrar vi vårt liv. Och en upprepad lögn blir en sanning. Så att börja granska sina egna sanningar, det är ju en del i det hela. Och han säger dessutom att det är jättevanligt att vi inte vet vad vi vill. Och det är ju också en nyckel i det här. Att faktiskt börja ta reda på vad man vill. Och när vi vet vad vi vill så behöver vi ju lägga tid på det. Vi behöver ju... För det vi tänker på varje dag helt automatiskt, det är det som skapas i vårt liv. Det har man sagt i alla tider att tankar är skapande. Så att börja tänka på vad man tänker och tänka på det vi vill medvetet. Och gör vi det medvetet över tid så kommer det dessutom att bli omedvetet. Så att ta reda på vad vi vill är ju jätteviktigt. Och en begränsning i villet kan ju vara våra sanningar som vi har fått i uppväxten och i skolan och ja, fram till idag egentligen. Att börja granska vad vi tror på, för det vi tror på är bara en tanke vi har tänkt många gånger. Ändrar vi den så ändras livet. Och sen vet vi ofta inte vem vi är heller. Och det är också en nyckel, för och även om vi vet vart vi ska och vi inte vet vart vi är och vem vi är, då har vi svårt att ha någonstans att utgå ifrån. Så att många tror ju att vi är mitt namn. Men det är ju bara ett namn som jag har fått. Jag har fått den här kroppen. Jag är någonting väldigt mycket större än mitt namn och min kropp. Och börja inse det liksom och forska i det lite mer. Vem är jag? Och framförallt så handlar det ju om vad vi vill. Vad är det som känns bäst för mig? Och börja ta reda på det och börja tänka på det och skapa känslor utifrån det. Och börja leva betydligt mer utifrån vad vi vill istället för vad andra tycker och tänker och säger. Och han säger dessutom att många gånger så blir vi begränsade i att innan vi tar ett beslut till förändring så ska saker hända. Bara jag får in de pengarna först, sen ska jag göra det här. Bara barnen flyttar hemifrån, då ska jag göra det här. Men ett beslut behöver inte, det kan man ta när som helst. Och om man tar ett beslut, säger Bob, då skapas synkroniciteterna. Då börjar saker att hända. Det är då, om det är pengar det handlar om, då börjar möjligheten till pengar komma in. Då börjar de nya kontakterna att komma till en. För allting handlar om frekvenser. Vi behöver hamna i rätt frekvens. Vi är i en låg frekvens utifrån vart vi vill någonstans. Vårt vill är en högre frekvens. Och vill vi uppnå det som ligger på en högre frekvens så behöver vi vara på en högre frekvens innan vi är där. Och då gäller det att må bra. För våra känslor är mätaren på den frekvens vi håller. Jag tänker göra korta webbkurser och på svenska utifrån mycket av det här materialet och blandat med annat material. Så att många lätt kan ta till sig. Det kommer handla om korta såna här filmer. Det kommer handla om text, arbetsmaterial, självhypnoser. För det handlar väldigt mycket om att ändra er undermedvetna. Och det kommer hamna på den här kanalen. Så att håll utkik om du är intresserad. För att jag jobbar på att ta fram sådana. Det blir korta avsnitt. Som man tycker man att det inte passar än så behöver man ju inte gå vidare. Och tycker man det är bra så kan man ju ta nästa och så vidare. Så att håll utkik. Det kommer mera. Det kommer någon självhypnos på YouTube också snart. Så att häng med på den här kanalen. Sprid gärna meddelandet så fler får se det. Ha det bra, för det ska jag ha. Vi hörs vidare. Hej!